Oroligheterna pågår ännu i Storbritannien och rubrikerna fortsätter att ösa in. I studion har jag Elias Norgren för att kommentera. Elias, det finns ju ett hav av rubriker kring de här händelserna. men Vad är det du vill lyfta fram idag? Ja, just nu är det faktiskt en SVT-artikel som jag regerade ganska så starkt på. Jag har ju tidigare kritiserat svensk media för att de är väldigt undermåliga med att leva upp till hur man ska representera situationen i Storbritannien. Man går inte in på alla bakgrundsdetaljer som faktiskt är väldigt viktiga att förstå varför det är upplopp, varför det är demonstrationer, varför det finns en sån stor frustration, hur stora delar av den brittiska befolkningen. Och det är här en artikel som kom idag där SVTs utrikeskorrespondent, vars namn jag tyvärr har glömt bort, hon nämner tre stycken personer i Storbritannien som hon menar anklagas för att elda på kravallerna eller att de mer aktivt då eldar på kravallerna enligt SVTs anklagelse. Och en av de här personerna är faktiskt Nigel Farage och Det tycker jag är ganska, ganska beklämmande på flera sätt. därför att det här är ju ändå, Nigel Farage är en politiker, folkvald politiker. Han är tämligen ganska populär i ganska stora delar av befolkningen. Reform UK, hans parti, fick 14 procent av rösterna i valet i juli. och De har numera fyra eller fem stycken ledamotsplatser i parlamentet. och det De menar, att, han, Nigel Farage, de menar alltså att Nigel Farage eldar på de här kravallerna utan att egentligen belägga det på något sätt. Nigel Farage har själv gått ut på sin officiella Youtube-kanal för att faktiskt fördöma våldet, för att fördöma plundringarna. Och Han gör en väldigt stark poäng där av att han är faktiskt en, folk, en politiker som faktiskt strider via val. Och Han har ju nu vunnit sitt första brittiska eh, parlamentsval någonsin. Så det är naturligtvis någonting, han, det är någonting, inte hans arena att eh, verka på, att faktiskt vara våldsam och verka för våld. Och Han är väldigt tydlig med det här. Men det nämner inte SVT överhuvudtaget faktiskt i sin rapportering av det här. Istället framställer man det som att de eh, aktivt elda på de här kravallerna utan att egentligen nyansera det. Och en annan sak som är ganska intressant med hur de lägger fram den här artikeln är att de säger aldrig vem det är som anklagar de här för att elda på kravallerna. Alltså är det extremvänstern i Storbritannien? Är det regeringen i Storbritannien? Eller vem är det som faktiskt menar att Nigel Farage är den som eldar på? Det är en ganska berättigad fråga att ställa för det här är ju som sagt en demokratiskt vald politiker som aldrig någonsin har yppat stöd för våld. Så vad är det exakt är det SVT menar här? Och det jag tror att de menar det är att de vill klumpa samman Nigel Farage och Reform UK som är ett demokratiskt, invandringskritiskt parti med de tidigare personerna som de nämnde i den här artikeln. Så vi har Tommy Robinson som är en profil som har fått ganska mycket kritik. Han har varit dömd för flera brott. Han har flera andra sidor också. Han har varit en opinionsbildare som har försökt belysa de här systematiska sexbrotten som pakistanska gäng har begått mot brittiska flickor, exempelvis. Han blev väldigt känd och ganska omtyckt för det. Men han är en kontroversiell figur, det kan jag köpa. Jag kan köpa att man tänker att han eldar på kravallerna, att han vill se våldsamma upplopp. Och sen är det någon, tydligen någon brittisk fascistisk ledare som jag faktiskt aldrig personligen har hört talas om. Men visst, vi köper att de här är personer som skulle kunna få någon form av kick utav att uppmana folk att gå ut och vara våldsamma. Men Nigel Farage jag tvekar väldigt starkt på det. Och jag tror att SVT har här en väldigt antingen avsiktlig eller oavsiktlig... Um, de har ju av, uh, på så vis klumpat samman de här två på ett sätt som jag, det är inte är lämpligt för uh, public service att göra så här. Ett begrepp som också syns väldigt mycket nu uh, är... Eller egentligen inte tillräckligt, det kan man ju argumentera. Men two tier policing. Kan du förklara vad det här innebär? Ja, det är också något som SVT kommer in på i sin artikel här. Och De menar då att Nigel Farage har ju anklagat Premier, landets premiärminister Keir Starmer för att, för att man tillämpar så kallad two tier policing. Att det finns, en, det finns dubbla måttstockar i hur polisen, och hur myndigheten och staten behandlar olika människor i Storbritannien beroende på alltså då ras. Alltså om de är vita britter eller om de är invandrare. Eventuellt ifall de är muslimer eller icke-muslimer. Det finns lite olika varianter hur man kan tolka det där. Det finns många människor som har väldigt många åsikter om det här och det här baseras ju naturligtvis på ganska så många olika erfarenheter som har bevittnats i det brittiska samhället. på senare tid. Man har till exempel filmat massor med poliser i olika former av ingripanden där man, kan, där man då säger sig, ser sig ett väldigt tydligt urskiljande alltså i, i hur de behandlar vita britter jämfört med hur de behandlar exempelvis muslimer. Och two tier polisen, det betyder bokstavligen två nivås polis, ska man säga, poliserande. Och att det då alltså finns två nivåer i brittiska samhället. Det finns det underklassen som antingen är då vit antingen vit eller icke-muslimsk, beror på lite grann hur man, vem det är man frågar. Och så överklassen då, som man menar då kommer undan med brott på mycket lindrigare sätt eller kanske kommer undan totalt. Och det menar man då är antingen invandrare eller muslimer. Och det finns ganska många exempel på det här faktiskt. SVT kallar det här för en högerextrem konspirationsteori och försöker på så vis då också få in Nigel Farage i det här facket av att han är en galning, en högerextrem galning som inte har något belägg för det han påstår. Men jag skulle säga att det finns ganska mycket belägg för att det faktiskt tyvärr pågår så kallad two-tier policing i Storbritannien. Det finns gott om exempel på den brittiska polisen och myndigheternas dubbla måttstockar här. Jag kan nämna en sak som hände för bara några veckor sedan. Då var det ett upplopp i staden Leeds som det var Massor med, in, i huvudsak då invandrare, förstås, i huvudsak från muslimska länder som orsakade ganska stort kaos. De välte en polisbil de satte en buss i brand. Och Det här var då tydligen ett bråk som startade över att myndigheterna skulle omhänderta ett barn från en romsk familj. Så Det är något som kanske kan liknas med LVU-konspirationsteorin LVU här i Sverige. Att man menar att myndigheterna försöker, ta barnen från, försöker ta, kidnappa muslimska barn. Och, en sak som hände med det här är att barnen lämnades faktiskt tillbaka till de här föräldrarna efter upploppet. Och Då var det uttryckligen, då hade myndigheterna sagt, för att sänka temperaturen. Man hade alltså blivit ganska så rädd av det här upploppet som hade uppstått på grund av det här omhändertagandet. Att man tänkte att ja, men vi frångår lagen här. Alltså lagen om att man ska kunna omhänderta barn ifall de får illa. Och Man lämnade tillbaka dem till den här familjen som de kom ifrån. då. Även fast de hade tagit dem från dem ursprungligen för att de får illa. Så hur går det ihop exakt? Här har man alltså gjort ett uttryckligt avsteg från lagen för att gå invandrarmobben till mötes. Det är så det upplevs i alla fall. Men Finns det några konsekvenser när sånt här sker? När man ser det som, som framstår som two tier policing? Ja, det finns ju massor av exempel har dykt upp. Till exempel med när en judisk man ombads lämna en palestinsk demonstration i London. Det var för några, det var för några månader sedan. Och Då hade alltså en polisman tittat på en judisk man och sagt att du är uppenbart judisk. Du får inte vistas på den här platsen. Han bar en sån här kippa, en traditionell judisk mussa. Och Sedan hotade han med att gripa den här mannen ifall han inte lämnade platsen och lät Palestina demonstrationen äga rum utan hans närvaro. så att säga. Han fick faktiskt konsekvenser för det här någonstans. Ändå. Att polisen bad faktiskt om ursäkt för det här. Troligen så ledde han någon konsekvens av att han hade pekat ut en man på gatan för sin etnicitet och så vidare. Men att det, här, det instinktivt skedde ändå. Att polisen fick som instinkt nästan, kanske som i uppdrag att säga att ja, men naturligtvis måste vi låta de här muslimerna få löpa fritt här utan att det ska komma en jude och eh, sabba stämningen. Eller vad man ska säga. Så Det är ett sådant exempel. Finns det, <hör> um, polisen utreder också ett fall där en, polis, eh, en polisman då har sagt till muslimska demonstranter eller muslimska upploppsmakare mer eller mindre, i en, av, i en stad nu på scen. Det, det här är alltså en del av de senare tidernas upp, upplopp. Då. Han har sagt till, till muslimerna att han är på deras sida. Han är därför skydda dem. Och då menar han då från de så kallade högerextremisterna. Eller de britterna som är faktiskt ute och demonstrerar eller gör upplopp. Och så var det en annan polis som bad muslimerna att lämna sina vapen i moskén. Det är också ett annat uppmärksammat klipp som har spridits ganska mycket. Och De här poliserna stod nu alltså under utredning för att de sa sådana här saker till den muslimska mobben. Alltså har de eh, brustit i sitt uppdrag som poliser när de faktiskt har tillmötesgått de här muslimerna på det här sättet för att de är muslimer. Det är sådana här klipp som sprids via sociala medier som eh, ger fog för sådana här stämningar att eh, det faktiskt finns two tier policing i Storbritannien. Och sen också när det gäller de här upploppen så har det varit eh, premiärminister Keir Starmer. Han kom ju ut med ganska eh, ett uppmärksammat uttalande. Han menar att människorna som deltar i de här kravallerna, eller demonstrationerna också för den delen, ska, de kommer få ångra sig. De ska få betala för det här. Ett alltså väldigt, eh, väldigt ilsket nästan svar till människorna som är ute på gatan och demonstrerar. Det var inte speciellt mycket förståelse som visades där. Men då har ju vissa människor eh, jämfört det här med Keir Starmer eh, innan han var premiärminister, då, premiärminister då, men han var ledare för Labourpartiet. Eh, hans reaktion på Black Lives Matter eh, upploppen i Storbritannien och Där gjorde de en helt eh, rakt motsatt sak. Där gjorde de gjorde den här gesten att man, tar, man ställer sig på knä. Man sätter sig på knä. Take a knee, som det kallas. För Black Lives Matters sak. Alltså det här är ju då en marxistisk, mer eller mindre terrororganisation som eh, har som uppdrag att störta västerländska samhället. Och Här tar han då deras sida och deltar i deras teater, deras gest för att visa att han står på deras sida. Han har inte gjort det med de här brittiska demonstranterna, bevisligen. Men han gör det för de här svarta, alltså upploppsmakarna, marxistiska demonstranterna istället. Det finns även också ett, ett exempel på där en polis på gatan i London också gör samma sak, Alltså ställer sig på knä framför en mobb, med, alltså då Black Lives Matter demonstranter, och, och ställer sig på knä. Polisen hade ju inte gjort det för britt, de här bri, vita arbetarklassbritterna som nu är ute på gatan och härjar. Förstås. Och sen finns det också exempel på det som folk har lyft fram där invandrare får väldigt låga straff för väldigt grova brott. En bild som till exempel Elon Musk tog fram faktiskt i sitt lilla handgemäng med den brittiska regeringen på X som han hade nyligen. Det var då en bild på, det var två stycken eh, vita britter då som hade dumts för olika brott kopplade till vad de har skrivit på sociala medier exempelvis. Någon hade skrivit en så kallad rasistisk kommentar någonstans. Han fick 15 veckors fängelse tror jag det var. En annan man hade alltså sålt klistermärken med invandringskritiska budskap och han hade fått månader i fängelse om jag inte minns helt fel här. Medan Då jämför man det med en, en invandrare som dömdes för en våldtäkt av en 12-årig flicka som fick några veckors, eller 180 timmars, 180 timmars ungdom, vet det, samhällstjänst. Så Den här diskrepansen som man ser här, det här, är ju folk, det här är något som naturligtvis folk reagerar på. Det är något som borde tas med i rapporteringen, förstås, även här i Sverige, om vad det är som händer i Storbritannien, men det gör man inte. Så finns det också ett klipp på när Chefen för Londons polismyndighet, Metropolitan Police-chefen, han avfärdar en, bryst en fråga från en journalist som frågar om det finns two tier policing. Då har han blivit lite kritiserad för att han slår till mikrofonen hos den här journalisten när han går förbi. Han vill absolut inte svara på den här frågan. Så om de inte vill svara på de här frågorna om two tier policing, vad... Då kan man nästan dra slutsatsen att de har inget bra svar på varför det är så här, på varför deras poliskonstaplar beter sig så här på gatan. Varför de särbehandlar vita britter från muslimska invandrare. Alla de här exemplen som du tar upp, målar du upp en rättvis bild? Är det mer enskilda fall? Sociala medier tenderar ju också att blåsa upp saker. Är det verkligen en sambild? Ja, så, så kan man ju naturligtvis se på det. Och det finns ju naturligtvis en, olika skäl att vara kritisk mot olika saker som, som de framställs. förstås. Det är mycket saker som inte stämmer, som det finns nyanser kring och så vidare. Men den upp, gemensamma upplevelsen hos väldigt många britter är ju förstås att det här, så här är det. Alltså man, man ser det på gatan. och Sen är det svårt att veta exakt vad som är bakgrunden till alla polisingripanden. Men så här många polisingripanden som äger rum på det här sättet när allmänheten har såna, en, har såna enorma klagomål att ha emot dem. Då tror jag att det börjar finnas ett, att det finns fog för att säga att det finns ett mönster i de här sakerna. Och det här är ju bara ett axplock. Verkligen. Det finns ju massor med incidenter med människor som har blivit gripna för andra saker. Eh, till exempel en autistisk flicka som blev väldigt illa behandlad av polisen när hon kallade en kvinnlig poliskonstaper för eh, att hon såg ut som hennes lesbiska moster. Eller något sånt där. Det blev också ganska uppmärksammat för några månader sedan, kanske ett år sedan. Och det är sådana saker som verkligen det brittiska folket bär med sig. att De vet att de kan inte kan lita på polisen för de går över gränsen väldigt ofta. Och även om de får konsekvenser efteråt så är det ju ändå ett återkommande mönster som många säger sig se. Men jag skulle åtminstone dra slutsatsen att ja, jag skulle hävda att det finns en grad av 2 policing i Storbritannien och att det här är ganska konkreta exempel på det. Tack Elias Norgren. Och tack för att ni tittar på Riks.